Hallå YouTube! Nu är vi på väg till Better Bodies Challenge. Klockan är 07:05. Filip kliver upp på scenen om 8, 9, 10, ungefär 2,5-3 timmar. Så det är gasa in till stan nu. Vi syns snart. Det ser nästan ännu hårdare ut. Yeah. Ja. Druckit kanske en dl lite vatten nu på morgonen. Mm. En, två. Kör den här på sidan av magen då. Mm. Riktigt bra. Det ser torrt ut. Ja. En liten bananas. Yes. Det här blir perfekt, en banana på det. Nu ska jag lägga sista lagets färg. Jämna ut. Emma. Jag tror jag kommer flyga så här på andra. Det släpps upp där. Pigga och glada. Det kan vi. Gott. Pigga och glada. Kan du gå upp och känna lite av den här nu? Alltså. Ja, ja, ja. Kan du bara äta och äta och äta? Jag tror jag är 10:e matlådan. 4 kilo på ett dygn. Du har gått upp 4 kilo på ett dygn, eller? Du får den lika hård. Shit, det ser sjukt ut. Mm. Någon som var glad. På 3 månader. Mm. Ja. Liksom på lodet när jag var en bimbar och grej och typ här. Liksom på lodet när jag var med. Den här kommer jag över sista magiska sen. Jaha. Please.
Det biter inte, eller hur? Så ja. En jäger där, en jäger där. Snyggt. Hur mår du? Det är bra, laddad. Du ser pigg ut. Du gör det. Ja. Pigg och fyll ut. Det är riktigt bra ut. Tio minuter kvar ungefär. Klassisk bodybuilding minus 180 cm. 5 minuter vill jag ha framme med killar. Klassisk bodybuilding meter. Ställer upp till nummer ordning killar. Jimmy Saukila. Ja. David Eklund. Här kommer Filip Nilsson. Frank Javari. Filip Dimitro. Morris Dillmäck. Du står skitbra. David Eklund. Då tar vi fram nummer tre. Där står det jättebra. Då kör vi. Dubbelvisa framför. Varsågod. Vi vänder på valfri sida och gör en side chest. Varsågod. Snyggt, Filip! Bra! Tack för det. Vänder ryggsidan mot våra förbi. Gör en dubbel biceps bakifrån. Varsågod. Bra, Filip! Tack för det. Och vi vänder fronten mot domarfamiljen och avslutar med magevind hos Erik. Varsågod. Nu kör vi! Kom igen nu! Starta med 44, varmt.
Sebastian Thunström, tack så mycket för det. Ja, vad bra Sebbe! Snyggt! Är du hungrig? Mm. Lite grann bara. Lite grann. Ja, det är bra. Lite fler. Vi tar dem. En femte plats, är vi nöjda? Vi är supernöjda. Debut. Vi kommer förmodligen köra någonting i vinter. Det är så. Då blir det laddat upp lite. Och gör det ännu bättre. Skitbra jobbat. Yes.